Ja, det finns många skäl, men ett är ju de krav som regeringen ställer på universiteten. Att vi ska kommunicera med den omgivande samhället, vi ska ha genusintegration, vi ska anställa personer från studieovana miljöer. Och det är en rad olika krav som är mer politiska än intellektuella. Och jag tror att nu måste man snart välja, vill man ha den politiska styrningen eller vill man ha en intellektuell styrning? Så jag tycker det är dags att så säga, kunskapens krav ska stå i centrum för vad universiteten gör. Ja, det gör det ju därför att pengarna går ju till administratörerna. Och lärarnas tid går också åt att fylla de här kraven då som administratörerna står för. Det är inte de som har hittat på dem, men det är de som förmedlar dem. Så en rad krav på lärarna om hur det ska redovisas och hur tidigt man ska lägga ut olika kursplaner och hur man ska göra. Det påverkar kvaliteten därför att lärarnas tid går till andra saker. Och det kanske varje sånt här ärende kanske är 10 minuter, men det kanske tar en halvtimme att ställa om från det man gjorde till att göra det här. Och alla administratörer kan man inte träffa vid varje tillfälle, utan man får passa deras arbetstider. Så att det här är, det tar mer tid, det är tidstjuvar på ett sätt som man inte förstår. Så det är dels pengarna som går till administrationen och det är dels hur det påverkar lärarna. Ja, jag tycker ju att vi ska rensa i de här andra uppgifterna som vi ger universitetet. Universitetets uppgift ska vara undervisning och forskning. Och det som ligger utanför det, det ska man vara då väldigt försiktig med att ha. Och det är ju vi själva som styr över det. Så det är den goda nyheten. Det här är infört och då kan de också införa något annat.